Vi ska nu titta på tillämpningar på exponentialfunktioner och problemlösning. Och jag tänkte ta några uppgifter i er bok Matte 5000, Matte 3C. Då har vi en maskin. Värdet på en maskin x år efter inköpet är y kronor, där y är 185 000 gånger e uppe till minus 0,285 gånger x. Vad är maskinen värd efter 3 år? Då x 3 och då y, så ersätter vi x med 3, så det blir 185 000 då, som var startvärdet, gånger e upp till minus 0,285 gånger 3. Och här är det viktigt att man har en parentes. Och då så räknar vi ut det här med GraphCalc eller någon annan miniräknare. Och då har vi 185 000 gånger, och sen har vi e. E upphöjt till minus 0,285. Gånger 3 var det. Och då får vi 78 677, vilket vi kan avrunda till 78 700 kronor egentligen. Sen, eller så kan man också avrunda det till 79 000. Här står det inte angivet exakt hur man ska svara. Sen ska vi bestämma derivatan y'. Då deriverar vi den. Och nu har vi en exponentialfunktion e upphöjt till minus 285 gånger x. Då har vi den här regeln. Om y är e upphöjt till k gånger x, då blir derivatan k gånger e upphöjt till kx. Vi flyttar alltså ner exponenten. Så då får vi 185 000 gånger minus 0,285 gånger e upphöjt till minus 0,285. Så det blir då vår derivata. Och vi kan räkna då ut. Vi kan räkna ut den här konstanten före 185 000 gånger 0,285. 185 000 gånger 0,285. Och sen hade vi ju minus där också. Så vi får ändra tecken där. Så då blir det minus 52 000 725 gånger e uppe till minus 0,285 gånger x. Det blir då våran derivata. Med vilken hastighet minskar värdet då x är 3? Då sätter vi in det här i derivatan. Då har vi minus 52 725 gånger e uppe till minus 0,285 gånger 3. Och sen så hade vi ju då kronor per år blir ju förändringshastigheten. Och då räknar vi ut det här då med GraphCalc. Så då har vi minus 52 000, det här då svaret vi hade i föregående, gånger, och sen hade vi e, och sen skulle det vara upphöjt till minus 0,285, och sen det gånger 3. Då får vi minus 22 423, eller det kan vi också avrunda till minus 22 000 kronor per år. Värdet minskar alltså med minus 22 000 kronor per år efter 3 år. Sen på C då ska vi beräkna och tolka y' av 5. Då sätter vi in y x av 5 i vår funktion här uppe. Så det blir minus 52 725 gånger e upp till minus 0,285 gånger 5. Och då räknar vi ut det då med GraphCalc. Så då ska vi se.
Då har vi minus 52 000. Minus 1 kan man också skriva. Minus 1 gånger, så vi får negativt. Minus 1 gånger 52 725 gånger e upphöjt till, och sen har vi minus 0,285, och då tar vi gånger 5, och då får vi minus 12 680, eller minus 13 000. Så tolkning efter 5 år minskar maskinens värde med 13 000 kronor per år. Så, då har vi gjort en tolkning på det också. Då ska vi se, då ska vi titta på en annan uppgift där vi har en bil. Värdet y kronor på en bil avtar enligt modellen y är lika med 225 000 gånger e upp till minus kx, där x är bilens ålder i år och k är en konstant. Då x är 5 så är bilen värd 100 000, bestäm k i modellen. Så då sätter vi in y som 100 här, då får vi 100 000 är lika med 225 000 gånger e upphöjt till minus k gånger 5. Alltså 5k, för vi ersätter x med 5. Sen så delar vi båda led med 225 000. Då får vi 100 000 delat på 225 000. Och då får vi e upphöjt till minus 5k. Då var det 225. Delar vi det här 100 000 på 225 000 var det. Då får vi ungefär då 4 niondelar. Och så skulle vi beräkna k. Då måste vi logaritmera båda led, så minus 5k är ln 4 niondelar. Och k blir minus ln 4 niondelar delat på 5. Och räknar vi ut k, då blir det ungefär lika med, då får vi ungefär att k är 0,162. Så vår modell blir 225 000. gånger e uppe till minus 0,162 gånger x. Om vi deriverar den här, då flyttar minus 0,162 ner, då får vi 225 000 gånger minus 0,162 gånger e uppe till minus 0,162 gånger x. Sen skulle vi beräkna y' av 5. Då sätter vi in x som 5, då har vi 225 000 gången, det är minus 0,162 gånger e upp till minus 0,162 gånger 5. Så sätter vi in då i derivatan här, sätter vi in 5, så får vi att det här är ungefär 6200. Och då så minskar bilens värde. Det blir minus här också. Bilens värde minskar med 16 200 kronor per år efter 5 år. På C ska vi ha den årliga procentuella minskningen. Och då kan man göra så att om man skriver om den här e upp till minus 0,162, att vi skriver e upp till minus 0,162 upphöjer det till x, då får vi förändringsfaktorn här. Man kan också göra så att man tittar när man sätter in, jämför efter 0 år och 1 år och jämför värdena med varandra.
Räknar jag ut e upp till minus 0,162 får jag 0,85 och då blir minskningen 15%.